sperano spesta, oh, te ne sperano spesta, oh, sperano spesta, oh, a pay. Captain, come in. Ah, wer denn da ist, du uns blau? Toppen! Äntligen är vi på väg! Okej. Boom! Seriöst? Vi kom hela vägen hit för den här. Örat, Kärlin, nu är det slutläckt. Titta, nu är vår motor inget annat än en tvärd. Fäta det här! Det är något så bra. Lyckte vi sälja en riktig oskuld. Vänta lite. Har skeppet drivits av tvättbjörnskraft fram till nu? Arg tvättbjörnskraft. Det är det bästa att inte vara. Ja, jag tänker inte göra. Byta. Jag får gå till den. Så vad
skarpet på lakan. Ni får kanske, ni kommer ihåg oss ner. Och min film kommer också rösta. Alla får rösta. Ni alla får vara med och rösta. Men min film kommer ihåg oss. Jag får visa min film kommer. Och sen kan du min film kommer se. Ja, är du kan. Jag var lite mycket kommer så fick bara. Men det hade ju det ju märkt. För då syns jag inte i sängen faktiskt. Då sitter jag inte såhär på hur och gör så. Varför syns på kameran? Hoka! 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 Åh oh, nej! Åh, håll i tisan! Hoka! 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 Knata till dig. Så där vi var. Det var det bästa. Kolla här. Hej. Nej! Du är dum. Du är dum. Det är snyggt alltså. Han ändrar på här med låter. Så. Du är dum. Då när jag hör sin kanal. Nu kommer ni vara med hemlera på mig. Nu blir det mycket blänning. Men jag kommer inte klippa bort det. Jag måste gå in på kanalen. Sök och gå in i Katarin på. Där har jag tagit. Sen så gå in på om. Hej, välkomna till Mustaschik. Hej med O. 24 januari 2016. Oj då. Nu är det inte vad vi ska ha där. Jag är otrolig på avveckan. Det var precis när man ska som honom. Men vad var han? Jag vet om han riktigt men jag minns att det var någonstans här. Här tror jag det var. Du gör det egentligen akta sig för. Nu har vi den nästa. Några sista ord. Nu är det inga lekar för nu. Ingen vet vad han längre. Han är nog min nya favorit. Han skriker. Jag ska bara kunna skrika. Där är den. Då kan du vara själv. Nu kan jag skapa de bästa Doomlanders någonsin. Nej. Och äntligen utplåna er Skylanders en gång för alla. Blir det bra? Trist för er. Blir det bra? Trist för er. Sådär. Akta dig. Nu gör vi slut på papper och djuret. En gång för alla. Aldrig mer tack för en djur. Man ska aldrig lita på att man djur. Eller hur? Men det finns inte. Du är bara en idiot. Det var idioten som tror på det. Som jag sa innan. Att jag var så dum. Men
men det här är verkligen så lugnt. Det var bara några minuter till ju. Du, det är i solen. Ja. Arkeologer är bra på att minnas saker ovanför och på sidan om dem. Men de har svårt att minnas sånt som är fysiskt beläget under dem. Det kan låta märkligt, men det förklarar varför de vägrade att gräva ner stora summor pengar. De som gömde skatter på platser som man var tvungen att ta sig ner till glömde nästan alltid bort dem. Oj, glömde nästan bort dem. Den där blev det stoppet. Låt oss leka gömme. Ökvarömma. Man kunde gömma, precis. Om du fångar alla oss, då kommer vi att tala om var du är för någonstans. Jaha. Mm. Då måste du fånga alla. Det var jag som sa det väl. Det är min challenge, eller hur? Ja. Då ska det vara svårt. Challenge är ju utmaning. Ja, men du kan berätta lite vad vi har lärt oss i skolan på det aktuellt och det. Ja. Vänta, låt mig tänka nu vad det var. Det var väl kolla på Jesper. Ser fin ut. Ja. Nej. Han är ju en potatis, exakt. Det är nog en debatt, tycker jag i alla fall. Så såg vi inte så. Nu ska vi se här. Okej, han har ju lite mer. Oj. Nej, de där kanske är lite så bra. Han har väl lite gulaktig. Men nu? Jag är säker. Jag är inte så säker på att han har gula ögon. Okej, då går försök. Lite försök till kapitel 12 försök. Men Så. Titta. Kolla, jag är ett pjolas. Alltså det här var ju svårt. Så här måste man vara väldigt snabb. Så jag måste slänga.
Inga pauser. Det hinner jag inte. Jag får aldrig skänka en sekund. För det här hinner jag. Okej. Bra. Då kollar vi här. Spelarnas bästa av! Spelarnas bästa av!